Ja, imorgon då sänder TV4 musikgalan Don't Stop the Music. Och det görs direkt från Hamburger Börs i Stockholm. Och då får vi se en radda artister. First Aid Kit, Lars Winnerbäck, Sara Larsson, Miriam Bryant på scenen. Men galan har ett syfte. Inte att uppmärksamma just de artisterna, utan alla de som jobbar bakom scenen. Så är det. Välkommen säger vi till programledaren Martin Stenmark. Du får berätta lite vilka som står bakom det här, för det verkar vara lite family business det här. Ja, när man säger hej och välkomna säger jag, tränar på det. Jag måste ju känna, nej, men kul att vara här. Ja, men mysigt. Jo, men det är så här att bakom den här manifestationen då, Don't Stop the Music imorgon, så står en stiftelse som heter den Svenska Musikfonden. Där min brorsa, lillebror David, är initiativtagare till det, och bland annat jag sitter med i styrelsen, och då tyckte han det var lika bra att brorsan då kan vara med och leda lite gala. Såklart. En lördag kväll klockan 8. Och vad är tanken med allt? Tanken är väl på något sätt att belysa situationen för den svenska livescenen och musikscenen. Och kunna ta tillfället i akt att under 2 timmar på bästa sändningstid få verkligen visa hur illa det är. Är det. Och då handlar det väl om att också hylla människorna bakom scenen. Ja. Som ju är liksom navet i att den ska kunna bli av, så att säga. Verkligen. Ja, men det är ju så att vi som står där längst fram vid mikrofonen, vi är ju ingenting utan alla de hundratusentals faktiskt som direkt eller indirekt jobbar runt omkring livescenerna i Sverige. Så att, och det är där det har slagit hårdast. Verkligen. Så att det här är... Ja, men jag tror att det här är livsviktigt för att det ska finnas en scen efter pandemin. Ja. Så om du ska peka på dem som verkligen har drabbats, då, alla artister förstås, men om vi fokuserar på dem bakom scenen. Hur är situationen nu under pandemin, alltså arbetssituationen? Jo, men den är nästan obefintlig. Det är nästan som man skulle säga att det är många, alltså nästan näringsförbud för många. Många personer eller småföretag så att de inte kan genomföra. Och det finns, när man kommer till så här, siffror och grejer, då vet jag inte just Sverige, men i EU till exempel, då har jag hittat lite siffror. Då kan man se att 90% av livescenen är icke-existerande. Och då, om man tänker då på att i den branschen, den delen av kulturbranschen, så det är lika många, alltså det är mer än vad det är i turistindustrin i hela Europa. Då fattar man, eller i Sverige kan man säga som hela bilindustrin och telekomindustrin, då fattar man hur många det är det handlar om. Men hur har året varit för dig då som artist? Som artist, oerhört torftigt kan jag säga. Nej, men så är det. Det har inte funnits något att göra direkt så där. Men jag är en sån person som jag är, så att jag har liksom haft möjligheten, det har jag verkligen haft, att jag har buffrat lite under åren, så att jag har skrivit på något nytt, så jag har massa grejer som kommer härnäst, men nu börjar jag med den här galan, så nu får jag liksom jobba lite hårt, jag är lite så här, shit, det är så här jag jobbar, du vet. Du ska kittla oss lite då, vi har ju förstått att under den här galan kommer ni bjuda på lite nya musikaliska konstellationer, sensationer. Ja, det är helt galet. Ja, jag kan säga, vi har ju några, jag kan säga att uppslutningen och den viljan som finns bland artister och alla runt omkring för att göra den här galan är galen. Så att vi har ju fått till något unikt. Bland annat så har vi fått kanske 3 av våra största musikalstjärnor samtidigt för första gången i tv-sammanhang. Så det är Peter Jöback, Helen Sjöholm och Tommy Körberg kommer hylla Björn och Benny. Bara det är liksom, det har aldrig hänt. Vi har ju konstellationer och grejer, men jag tror att det kommer bli liksom körsbäret på tårtan. Fint, och få glädjas åt något en hel kväll här, musik och... Ja, men det här, jag tror att det här är livsviktigt faktiskt. Jag förstår att det blir en del, det är lite ABBA-touch. Vi kommer ju hylla hela liksom, vi kommer hylla hela det svenska musikundret, så att vi kommer liksom gå som en röd tråd, och då att några av de här fantastiska artisterna går in och faktiskt lär sig några nya låtar som de aldrig har spelat förut och gör det exklusivt för den här kvällen. Så att ni kommer aldrig ha sett en gala med det här innehållet. Så att, ska man se något så är det den. Ja, och sen var ju Jan Gradvall här tidigare och berättade att First Aid Kit kommer att framträda i Abbas scenkläder.
Hur visste han det? Ja, hur visste han? Är han så initierad? Nej, det är han med det. Ja, men jag tänkte, ja. Det kanske jag inte får säga. Det. Ja, det tänkte jag faktiskt. Är det sant? Ja, men då får ni ge mig lite klarare hint, kan jag säga. Nej, men det är ju... ja, men de är liksom... det är fantastiskt. Mm. Och det är kul att man då kan blanda något som har varit som är musikhistoria och så kommer då de här fantastiska tjejerna och kan använda det och göra något unikt. Och göra det när det kanske är som kämpigast för väldigt, väldigt många. Verkligen. Mm. Vem klädde sig bäst under ABBA-åren, Björn eller Benny? Det var Björn, va? Eller? Det låter inte som att han hade en gitarr. Det här är ganska fint annars, eller hur? Ja. Vi får se. Får prata om Ove Sandström. Men är det deras kläder de har lånat? Ove Sandström är väl den designen som har gjort dem. Som sitter på dem också. Verkligen. Ja, men så han gör ju, det ja, vi har toppen. Fått massor nyheter här under morgonen. Ja, men vad ni är duktiga. Det här var... Men det jag gör lyssnar att man vill lär. Titta ännu mer. Ja, för man nej, men gör förstår det. Hur stort det är. Imorgon klockan 8. Ja, då blir det härligt. I den här kanalen. Men du, vad är tanken att det ska ge? Alltså man vill ju belysa då alla som jobbar bakom hur tufft det är. Ja. Kommer de att få något ekonomiskt ifrån det här, eller? Ja, nej, men så är det. För att då, imorgon då, för det är en manifestation och så, men då kommer vi få människor att gå in på någonting som heter don'tstopthemusic.se och då startar vi en insamling och som kommer hamna då hos den här stiftelsen. Och där kan folk då i branschen som då av olika anledningar behöver krisstöd kan de söka hos oss. Vi såg ju fina bilder här på scenbyggare bland annat, att det finns ju så många olika yrkeskategorier som berörs, vilket man inte alltid tänker på. Nej, men det är ju så. Man tänker liksom att man tänker på att där står de, vad lätt är det där. Men det är ljud- och ljustekniker, det är scentekniker, det är kostymörer, det är lastbilschaufförer, det är liksom cateringmänniskor, det är allt. Så det är en sån enorm mängd människor för att få de där få minuterna i tv att fungera. Precis som det är för oss när vi sitter här, alla runt om. Ja, men visst är det. Jag tänker om folk visste liksom hur många det är. Och ni vet ju själva, man är ju ingenting utan att de faktiskt finns där och stöttar och ser till att det faktiskt går att genomföra. Verkligen värda att hyllas varje dag. Mm. Allt beror ju på coronaskiten, så får man inte säga. Men jo, det tycker jag. Bra, kör igång. Vad sa du? Jag sa coronaskiten. Bra, tack. Hur gör man det här coronasäkert då? För det är den här galan. Ja, men det är ju superviktigt. Och vi har ju liksom fått dela upp det lite. Det är ju live de här 2 timmarna. Vissa grejer kommer att sändas från några andra scener runt om. Även fast själva basen är på Hamburg Börs. Och det är bara för att vi får ju bara vara ett visst antal personer i lokalen. Så att jag tycker att de har löst det jättebra. Hur taggad är du? Ja, men oerhört taggad. Lite trött, men jag kommer tagga igång imorgon, jag lovar. Det låter jättespännande. Jag tycker att det här programlederiet båda är gott när du hälsar oss välkomna. Ja, men det är helt sjukt. Förstår du hur mycket manus jag har pluggat då? Och jag säger välkomna till er. Jag vill se. Det är väl ändå bra. Då kommer det gå. Jag kan blunda imorgon och bara hej och välkomna till Don't Stop the Music. Det är fantastiskt. Martin, du